käften! Han kommer! If you say I believe on a mission, God, you can see it so bad, you're near and dead. Peace. Om det är öl eller om det är fisk. Det luktar som öl, men jag ska ta och smaka. Vi får se. Vad piss. Ja, nu ska jag se vad jag har fått här. Du fick ju gott. Vi får se. Det luktar gott. Det är en kugg. Vilket svitt skum det var på. Och så piss. Och det kom 2005. Ska vi dra oss till gröna jägarna och dricka bajs? Flera liter. Flera liter ska vi dricka. Satt i cykeln på E4-an. Kärringen på E-tullaren satt och virat. På vägen in till staden träffade vi en man. Han hade tappat fötterna i en lymfabrik. Åren gick på min kärring. Han hade tappat håret mellan åren. Jag i Stockholm under i soffan. Hundar tills vår natt blir dag. Detta man som hette Lawrence, han hade allt knark i världen. Han hade förkrympt mina vener. Thank you.
Jag är fri.